en stor grej att Tesla går om Volvo då, svenskarnas favoritmärke. Och det tillhör inte vanligheterna. Nu ska det sägas att Tesla levererar då bilar i ganska ojämn takt. Så att en väldigt stor del av de här bilarna kommer just i mars. Men det spelar ingen roll egentligen, för på totalen under kvartalet så har Tesla gått om XC40. Och är det här någonting som vi kommer se fortsätta? Ja, så det är intressant eftersom Tesla har ju justerat sina priser kraftigt sedan i januari. Och det har ju inte så många tillverkare svarat upp mot på den europeiska marknaden i alla fall. Dessutom har Tesla ett annat trumfkort i att man har korta leveranstider. Man har nu med en fabrik som går för högtryck i Berlin då, förutom de i USA och i Kina. Och vad tycker du? Vad stack ut för dig i siffrorna? Ja, men det som är svårt att undvika det är ju att Tesla Model Y såklart då toppar försäljningen och att man går om Volvo XC40. Och det är lite intressant också, man kan titta på marknadsandelarna i Sverige. Vi ska komma ihåg då att Volvo Cars hade en väldigt stark februari månad och säljer bra med bilar totalt sett. Men marknadsandelen i Sverige ser ju inte så rolig ut. Man gick från, om vi tittar på första kvartalet i år då, så hade man 18% marknadsandel i fjol. Nu är man ner på under 15% marknadsandel. Och en gammal sägning som man brukar dra upp är att Volvo brukar sikta på att ligga på 20% på den svenska hemmamarknaden. Där är man ju inte alls. Så att det där kanske är lite bekymmersamt ändå, eftersom man ju vill vara ett svenskt märke trots allt. Just det. Allmänt då om nyregistreringarna. Hur ser du på de nyaste siffrorna och vad är försäljningen på väg? Det kommer vara ett kyligt år i bilhallarna. Alltså Mobility Sweden, branschorganisationen. De har ju redan gått ut och justerat ner sin prognos som ligger nu på 265 000 bilar. Ett bra år i Sverige brukar man säga ligger på 350 000 bilar. Så det är alltså en stor skillnad från ett bra år. Och då ska man komma ihåg att det här som mäts i den här statistiken, det är nya registreringar, bilar som kommer in. Det är inte nya order eller nya beställningar. Och hittills har man ju fortfarande en ganska stor orderbank att beta av på grund av långa leveranstider. Så att vi får väl se här om några månader, kanske efter sommaren. Då kommer vi se hur många som egentligen lägger sina order och kritar på ett avtal idag eller veckorna som kommer. Så det kan nog bli så att man får se över den här prognosen en gång till, tror jag, om det vill se illa.